Första veckorna på den här skolan så vet jag att ni har snackat mycket om ansvar. Alltså en sak som kanske skiljer våran syn på undervisning ganska mycket mot vad det kanske var ni vana vid, lite grann var det kommer ifrån, är just det här att vi lägger mycket tyngd på eget ansvar. Och då tänker man gärna att det här handlar mest om eget ansvar över vad man gör. Alltså att komma i tid kanske, eller att göra sköta om studierna bra, lämna in i tid och så vidare. Men fokus just nu kommer att handla om ansvar över hur vi tänker. Jag kommer föra en diskussion som handlar om vinsten i att tänka på vissa olika sätt och hur det kan påverka hur det går med saker och ting. Det begrepp jag kommer börja med kallas för perception. Alltså hur vi tolkar världen. Man kan lätt luras och tro att som jag ser på saker och ting så ser alla likadant. Bara för att jag tycker att någonting är bra så behöver inte det dock innebära att alla tycker likadant. Så perceptionsbegreppet handlar om tolkning. Alltså hur vi tolkar det vi ser och upplever. Och i det här så finns det ganska många människor, och inklusive mig, som har en väldigt bestämd uppfattning. Och det är att det finns egentligen ingen verklighet. Det finns egentligen bara tolkningar av det. Så alla ni här inne bor faktiskt på ett sätt i en egen liten värld. För det är ingen här inne som har exakt samma syn på allting som den andra har, som grannen har. Och så tänker man inte alltid. Utan man tänker att om jag och min kompis upplever en sak tillsammans så kommer vi tolka det likadant. Men det stämmer inte. Men vi kommer alltid ha små variationer i det här. Och redan liksom, de gamla grekerna som man brukar säga, Platon är en av dem, 2500 år sedan knappt. Han sa inte exakt så här, och inte på engelska är det såklart, utan på grekiska. Men lite grann samma tankesätt att det egentligen är så att vi skapar vår egen värld här uppe. Det här är ingenting unikt. Den kände tv-psykologen Dr. Phil, det är hans favoritmantra nästan. När två stycken personer, kanske mannen och hustrun i ett förhållande eller i familj, har inte samma syn på saker och ting, bråkar och båda tycker de har rätt, så brukar han säga det att det finns liksom ingen verklighet, det finns bara perceptioner. Vi tolkar det olika just nu. Man skulle kunna fundera på, liksom, om det nu är så här att vi faktiskt tolkar världen lite grann som vi vill att hjärnan sköter om det här, kan det då vara så att vi ibland luras? Alltså hur är just din perception, hur är din tolkning av verkligheten? Bara en snabb kik på de här linjerna. Vad säger magkänslan? Är linjerna parallella? Ligger de liksom staplade på varandra? Eller är det lite krokigt så? Ligger de lite grann och zigzag? Alltså bara den första anblicken på bilden, vad säger den då? Ni som tycker att det ser lite krokigt ut upp i min hand. Ja. Och då är det ju såklart så, vilket vi kanske inser då intellektuellt sett, att det är inte så. De här linjerna är helt parallella. Skulle jag lägga en linjal här och en där och en där och en där, då skulle man se att de ligger helt liksom parallellt. Men gärna lurar er för att det är massor med förvirrande små svarta fält här som gör att det här ser konstigt ut. Så att blir din hjärna ibland lurad? Svar ja. Ser ni en vit triangel här? Okej. Det finns ingen vit triangel där egentligen. Utan det som ni gör nu är att ni hittar på en vit triangel. Det ni ser är 3 stycken hörn. Ni ser små urgröpningar i de svarta prickarna. Och ni ser att det saknas lite liksom svarta streck här. Och då liksom, ja, det är en triangel. Men det mesta ni ser är egentligen bara liksom tom yta. Det ska fylla ni själv. Det är ingen triangel, men ni hittar på en triangel. Alltså, hjärnan skapar faktiskt ibland samband och logik på egen hand. När man inte riktigt förstår, då hittar man på en lösning själv så att det liksom blir begripligt. Ja, men det beror på att och så vidare. Vi ska se nu om det faktiskt går att påverka det vi ser lite mer extremt. Nu vill jag att ni ser att de här prickarna faktiskt går ett högervarv här. Kolla på den högra pilen och se hur de här prickarna rör sig i ett varv runt så här. Byt
nu håll på det här. Kolla på vänstra pilen och se hur de byter håll. Vänstervarv. Byt håll igen, kolla på högra pilen, följ den. Se prickarna går ett högervarv nu. Och så kan vi byta en gång till. Kolla på vänstra pilen, se pilen att prickarna går ett vänstervarv. Och då frågar vi, är det här magi nu? Nej, vad är det som händer då? Hur kan vi välja håll på det vi ser? Ja, men vadå? Jag kan säga liksom, kan man lura? Är det så lätt att lura? Ska jag förklara det här rent tekniskt, så är det egentligen bara en vanlig animerad GIF med 2 stycken bilder som byts av. Och de här prickarna egentligen är ju, egentligen så är det bara en bild som är så och en som är så. Men hjärnan vill skapa ett samband, och jag sa, de går åt höger, och då kommer ni fylla i resten själv, och ni får en upplevelse av att de här prickarna faktiskt roterar. Och då kan jag alltså också byta håll på det. Vissa hemsidor finns det en bild på en snurrande baletttjej jag sett, svart så. Och så frågar jag, vilket håll snurrar de åt? Och det är samma grej, man kan också välja håll där, välja själv om som snurrar. Så att, kan vi själva välja hur vi ser på världen? Svar ja. Ni kan ju faktiskt påverka höger eller vänster varv här. Det går att påverka när ni ska se på saker och ting. Och hjärnan kan liksom göra det här som en hjälp till er. Så att bevisligen kan vi inte lita fullt ut på våra sinnen och vår hjärna. Den kan bli lurad. Vi skapar den här triangeln. Linjerna var inte parallella. Vi kunde faktiskt påverka hur prickarna roterade. Men kan det vara så då att sinnena och hjärnan lurar oss även i andra situationer? Det vet man att alla muslimer liksom har skägg och skriker och har kalasjnikov och skjuter i luften och hatar alla som liksom bor i Sverige och så här. Det vet man ju. För det visar i TV. Byter vi världsdel och kollar på deras, men det är verkligen inte klart att alla som bor i västvärlden är liksom rasister och bränner kors och på sig vita huvor. Det har man ju sett. Såklart. Tyvärr, eller tack och lov i vissa fall, så har det här också att göra med vem vi ser i spegeln. Ser vi en lyckad, framgångsrik, lycklig människa som är omtyckt och kommer att klara av sina uppdrag, eller ser vi en misslyckad person som det kommer aldrig funka och ingen tycker om mig och jag har för stor näsa och liksom för korta ben, eller vad det kan vara för någonting. Alltså, om ni köper idén, om ni köper resonemanget att vi faktiskt väljer vad vi själva ser, ni kunde ju faktiskt påverka de här ringarna. Då har ni också faktiskt köpt idén om att ni också väljer själva vad ni ser i spegeln, vem ni är. Och också faktiskt vad ni liksom möter framför er. Om ni i förväg vet om att vad jag hatar matematik, det vet jag. Så finns det inte risk att ni kommer att se också när ni går in i en sån lektion. Där kände jag väl igen det här. Det är klart att det var som jag trodde. Och det går inte att övertyga alltid heller om man inte vill göra det här själv. För en person som inte tycker om sig själv och ser sig själv i spegeln och är nöjd eller sådär. Det spelar ingen roll hur mycket mamma säger att du är jättefin lilla gumman eller lilla gubben så. Det vet ju. Alla tycker om dig och det är okej som det är. Men den bild man ändå då tror sig själv se, den kommer vara ännu starkare. Om man inte är så då klok så man börjar inse att jag skapar bilden själv. Jag väljer själv vilket håll prickarna roterar. Okej, summering av del 1 här. Våra sinnen och vår hjärna skapar en personlig, unik bild av verkligheten. Det är ni själva som liksom skapar den här världen ni lever i. Och hur ni ska tolka den. Bilden kan vara både positiv och negativ, absolut. Det vet ni också själva. Men det viktigaste är att vi faktiskt kan påverka uppfattningen av verkligheten. Ni kan faktiskt välja väg här. Ska ni se sakerna som att det här känns bra, eller ska ni se det som att det kommer aldrig funka?